God morgon. Då har vi hämtat upp Andrea. Och vi ska åka en bit uppåt i landet. Ja, ni får väl hänga med. Får vi se vart vi hamnar. Är ni taggade? Jävligt taggade. Jävligt taggade. Ja, vad kul det ska bli. Nu kör vi. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy. Så där hörni, då är vi framme i Vännäs och här ska vi hämta upp en båt och röra oss några, eller 20 mil högre upp till Storuman. Så att vi sitter och planerar lite, kollar lite sjökartor och sådär. Så att ja, vi är riktigt taggade och imorgon första passet. Så vi går in och kollar på kartan lite. Stensele och sen Gunnarn och Juktån där igenom. Då är det både Bastuträsket, eller va? Ja, Bastuträsket, sjön. Och sen ner i Djupton. Följer Djupton neråt och alldeles sjösystemet. Här står ju fisken, varenda skarv ni ser när det kommer vatten från olika håll. Där står ju fisken och väntar på att käka öringar och öringar och allting som finns. Vad har vi gjort, Andrea? Nu är vi på nytt vatten. Känns bättre. Vi får se, vi ska in i en vik först. Börja där och sen ska vi köra ett åsystem, kan man säga. Så vi hoppas på det bästa nu. Vad hände, Andrea? Första fisken. Yes! Så jävla skönt. Så in i helvete. Stora bultisen. Ja. Jävlar! Yes! Jävla het du är! Oj, oj, oj! Inte så stor dock. Det är sant. Den där krokar vi vattnet fisk till och med. Ja. Tar vi en till. Jag har hittat dem! Men inte de stora än. De finns här. Det tror jag också. Sjukt mycket gräs. Vi kommer hitta. Tauring. Du ser glad ut, det där gillar jag. För en halv timme sen såg du inte så här glad ut. Nej, vi har ju kört 3 timmar bil idag. Ja. Badat nästan. 4 grader i vatten. Vad kallt det var. Vassa stenar. Det var lite tungt där. Det känns så jävla bra att åka 130 mil. Så krokar man av den sådär. Så han fick inte ens se. Han fick inte ens lite rampljus. Men han fick ju sol i alla fall. Bra. Satan. Satan. Snyggt! Nu tar vi en stör. Välkomna till Gymnas Center. Här är ett boende som ligger i utkanten av Storuman, ett lugnt område, perfekt för barnfamilj eller kompisgänget som ska, ja, vill ha det enkelt liksom. Sovrum, badrum, pantry, kyl och frys, spis, ja, allt du kan behöva. Och det bästa av allt, nära till sjukt stora gäddor. Så att spana in det här boendet, jag lägger en länk i beskrivningen, så let's fish! Thank you.
Så där. Då har vi träffat lite lokalbefolkning, stod och fiskade lite abborre från land. Fick vi lite tips på att vi ska fiska gädda. Så att vi åker utåt en bit och hoppas att vi lyckas hitta någon stor fisk. Men häng med, vet jag, får vi se. Det var det. Jag sköt på skärmen. Det är nästan en film också. Ja. Jävlar vad het du är. Ja, är jag känner inte att jag har haft ett hugg än nästan. Vi har ganska cool miljö här inne när vi kommer drifta in och fiska av området vi har framför oss. Och vi hoppas att det står några där inne. Skönt det känns. 92. Jag hoppas vi kan ta någon över sträcket också. Men det känns jävligt skönt. Vi har varit utan fisk ett tag så det var välbehövligt. Riktigt bra hugg nu. Han är inte lika stor, han är inte stor alls, men jävla vad han klipp på. Han är ju... Ursäkta att jag svär, men... Nej, det får man. Fasen vad kul. Det var typ kastet efter. Ja, andra kastet efter. Fångspala är de. 70 någonting. Släng det. Så där då, resans första fisk för mig, en 86a på en lilla vestinsvin. Sjukt roligt, jag ska få simma hem, de är sjukt vackra faktiskt. Oh, härligt. Yes, vi har precis käkat lite middag. Det har varit pytt i panna. Skitflott, nu har vi ny energi och vi ska hamra på i det här stället. Vi har haft ett par fiskar upp innan. Sen ska vi drifta vidare och prova lite nytt. Nu kör vi, får vi se vad som händer. Ta en stor nu, Jonas. Jag trodde du var med faktiskt på den. Ja men fan, det är, kolla här, kolla ut här. Det står en 10 varsom här. Förlåt, det var inte meningen. Jo det var det. Ja det var. Men nu har du ätit mat så du vågade jag. Innan hade jag inte vågat. Han får igen. Ja han är. Men jävlar, det var han tog hårt. Så satan. Så jävla kul. Så fy fan, jag trodde det var en stor. Ja, jag riktigt. Tog direkt med. Oh! En liten, nummer 9 tror jag. Får gå hem. Ja, vi har ju alla, vi hade krokat eller tog på så hade vi haft kul klart. Ja. Nummer 9. Det var du igen, Lino. Jag tror att det är nummer 10 här också. Här bak. Fan, jag trodde det var du, en jävel. Jag klickar den här också då. För Jonas. Det verkar som att vi kom på dem igen. Snyggt. Bra. Får vi se. Jag fick inte på sig det där.
här. Vi åkte upp oss och vi såg ett gräsflak på kartan på telefonen faktiskt. Och i första kastet här så sökte ni en bultis. Han missade den och sen var det värsta plogen efter. Den här har precis lekt skulle jag tippa på. Han är väldigt sliten och iglar, men han ville ha. Vi har haft det jävligt trögt ett tag, men nu fick jag en. Det känns jävligt bra. Vad är vi uppe i? Antal? 14 är med den där. Vilken dusch också. Så där, då var första dagen slut på vår Norrlandsresa. I morse gick ju åt helvete helt enkelt. Vi trädde i och 4 grader i vattnet och fick trälla upp igen. Men sen åkte vi till ett nytt vatten här som vi har kört hela dagen nu. Det har väl inte riktigt levererat som vi hoppades på. Det har varit varmare i vattnet, men 14 fiskar upp totalt. Största på 92, så det är ju absolut inte de fiskarna vi vill eller är här för. Men imorgon har jag fått tips om ett vatten som ska kunna hålla både mycket fisk och grov fisk. Och abborre också faktiskt stor. Så att det vill ni inte missa. Så kolla även in nästa film som vi släpper härifrån. Så tack för att ni tittat. Glöm inte att tumma upp och prenumerera på kanalen. Så ses vi. Let's fish.